Ja, nu har jag förberett för att byta filter. Här ligger det en impeller. För att byta impeller och rengöra vattenfiltret så behöver vi stänga vattenkranen, den lilla blåa som är här nere. Det är alltså den kranen som stänger införseln av sjövatten som går till sjövattenkylningen. Den är jättesvår att komma åt här och det är svårt att få grepp om den, så jag brukar ta en polygrip för att kunna klara av att öppna den. Men man ser i alla fall väldigt tydligt åt vilket håll man ska skruva. Så med hjälp av polygripen så har jag lyckats stänga kranen här nere som då alltså tar in sjövatten. Och den behöver vi ha stängd nu, för annars så kommer det att rinna över. Här är det ett filter som sjövattnet kommer till först. Så små saker som har sugits in, de hamnar där. Det här är som ett Melitta-filter. Så att man bara tar ut det, tvättar det. Det ligger några små grejer där nere, en liten räka kanske eller någonting. Så, nu är det rent. Så då sätter jag helt enkelt bara tillbaka det igen. Här inne i den här lilla behållaren sitter impellern. Och det var en man som tipsade mig en gång om att göra en sån här liten pil på utsidan. Och så fort vi har kommit in i den här behållaren så ska jag visa vad som är så bra med det. Men först skruvar vi bort skruvarna. Och nu börjar det ju rinna ut vatten. Så här inne går ju kylvattnet. Jag gör så att jag skruvar loss dem tvärs över varandra så att man liksom släpper belastningen på samma sätt. Eller jämnt snarare. Så där, så skruvar jag ut sista skruven här. Här sitter impellen. Här ser man ju att den är liksom lite för stor för den här behållaren som den sitter i. Och nu tänker jag att nu förstår ni precis vitsen med att ha en pil på locket. Därför att i och med att impellen är lite grann för stor så kommer ju lamellerna att bli lite böjda. Om man då böjer dem åt fel håll kommer den inte kunna snurra som den ska. Nu slår de ju plötsligt att man kan ju tänka, man kan ha olika skolor där. Antingen så låter man pilen peka hur lamellerna pekar, hur lamellerna ska liksom ligga. Eller också så tänker man sig att man låter pilen visa hur impellen snurrar. Sen brukar det inte vara så himla lätt att få ut impellen. Nu drar jag lite i själva lamellerna och det är inte så himla smart, för att ofta kan man återanvända sin impeller. Man drar ut den och så kollar man om den ser bra ut. Det finns speciella verktyg för att dra ut impellen. Den här kanske har gjort sitt. Det kanske är dags att sätta dit en ny. Det är liksom lite dålig spänst i de här. De börjar se lite missformade ut. Alltså om nu lamellerna är böjda åt det där hållet så innebär ju det att den snurrar höger varv. Och då fångar den upp det vattnet som kommer in genom den här slangen som går bort till sjövattenintaget. Och sen så trycker den vattnet upp så här och in i den här slangen som då fortsätter in i värmeväxlaren. Nu smörjer jag lite här inne med vaselin. Det ska nog inte vara några mängder, det handlar nog om att det ska vara lite lättare då för impellen att glida runt utan problem. I instruktionsboken, om man nu skulle ha glömt att göra en sån här pil eller man har ryckt ut impellen utan att kolla hur den satt. Så in i instruktionsboken så står det att man ska stoppa in impellen med roterande rörelse medurs. Vilket ju innebär att lamellerna böjer sig åt vänster. Ja, men ni ser, det är ju som en skruv tvärs igenom där som ska på plats här. Så man ska ju få till det också. Det finns ju säkert smartare sätt att göra det här på än just det här som kräver att man har väldigt många fingrar. Ja, men nu sitter den på plats, impellen. Och här ser ni på locket som ska tillbaks nu att det är inte riktigt runt där inne. Utan locket har sin plats. Och nu börjar jag med att bara
pilla in skruvarna så att de tar gäng och locket hänger kvar. Och först därefter ska jag skruva lite hårdare. Och då kommer jag ju göra på samma sätt som när jag skruvade loss. Att jag inte skruvar dem en efter en, utan korsvis. Förnuftiga människor, de har, när man tar loss sådana här ett gäng skruvar, så lägger man dem i en liten skål. Då vet man säkert att man inte förlorar någon på vägen. Det gjorde inte jag, men jag ser att alla sex ligger kvar här ändå, och det är skönt. Det är bra att verkligen trycka inåt så att säga i skruven, så att man inte råkar hoppa ur skåran. För då blir det ju svårt att få upp dem sen nästa gång. Här inne finns kylvattnet. Och nu har jag tänkt att jag ska byta det och göra ren värmeväxlaren. Det finns en liten kran här. Och det här är den lilla skruven. Där man kan tömma ut vattnet från värmeväxlaren. Så. Tänger bra att ha. Olika varianter av små slangar är också väldigt bra att ha. Då sätter jag flaskan där. Försöker få in slangen i det här lilla hålet. Nu har jag placerat en slang i den här lilla pluppen som kylvätskan rinner ut genom. Och den fortsätter då till en flaska som är där borta, eftersom det är en lite lägre position då, så att det där verkligen kan rinna ut. Men nu verkar det vara tomt. Kan det vara bra att skölja ur värmeväxlaren ibland? För det är ju ett slutet system och det blir avlagringar, och sen kanske inte kylningen fungerar ordentligt för att det är inte ett fullständigt flöde. Och då skulle man ta en slang, men det har jag ingen, så att då gör jag väl så här istället. Och att då bara helt enkelt fylla på vatten, och då rinner ju det ut genom den här avtappningsslangen som jag gjort i ordning. Och då ska man fylla på vatten så här tills man ser att det som kommer ut är alldeles rent. Så nu stänger jag den igen. Och då är det dags att fylla på nytt. Här har jag nu 40% kylvätska blandad. Nu är jag inte helt säker på hur mycket det är som går in i min värmeväxlare. Så vi testar och häller i det här och så ser vi vad som händer. Och sen har jag ingen mer frostskydd. Ja, det är ju betydligt mer som går in. Då får jag helt enkelt göra som så att för att kunna starta motorn här nu, så får jag helt enkelt ha lite vanligt vatten i och hälla på en skvätt mera kylvatten sen. Nu är det uppe till nivå, på med locket.